Han kan ta över Wagnergruppen efter Prigozjins död och ukrainska drönarattacker djupt in i Ryssland. Nya bilder visar en sällsynt inblick i Mariupol. Hur ser livet ut bakom den ryska ockupationen? Ett klassiskt knep som man använde på Stalintiden när man flyttade hela folk. Det här är Kriget i veckan, som varje vecka fördjupar den senaste nyhetsutvecklingen i Ukraina-kriget. Här flyger ukrainska drönare över den ryska staden Smolensk, cirka 30 mil från den ukrainska gränsen. Ukraina har den senaste tiden satsat mycket på drönarattacker på olika mål i Ryssland. Och man bygger många drönare nu på egen hand, i en egen produktion. Det absolut viktigaste för de allierade är att man inte använder vapen som kommer från de allierade. Och det är för att Ryssland inte ska kunna säga att titta, nu beskjuter NATO Ryssland. För det skulle ju kunna leda till en upptrappning i kriget. Vi förflyttar oss till fronten där det kommit få nyheter eller bilder de senaste veckorna från de delar där Ukraina tidigare haft framgångar. Ja, om man zoomar ut så ser det ut som att det står ganska still vid fronten. Det rör sig inte särskilt mycket, men samtidigt så har vi vetat hela tiden att det här är en offensiv som kommer ta lång tid. Den går inte att jämföra med de tidigare offensiverna där man snabbt gick in och återtog till exempel Kherson eller Charkiv-regionen. Utan här har Ryssland haft månader av förberedelser på sig att bygga upp sina försvarslinjer. Längs de östra delarna av fronten har istället ryska styrkor gått på offensiven den senaste tiden. SVTs team besökte under veckan en mobil vårdcentral nära fronten. Vi hör att ryssarna har ökat trycket här. Ukrainarna är pressade här borta i öster. Men trycket är också hårt här på den lilla mobila vårdcentralen. Allt fungerar perfekt. Tills den ryska terrorn börjar igen. Nya filmer visar en sällsynt inblick från Mariupol som totalförstördes av ryska styrkor tidigare under kriget och som nu annekterats av Ryssland. Jag skulle säga att det är nästan till omöjligt att lita på det materialet som kommer i alla fall från rysk sida, för att det är ett utvalt propagandamaterial som är till för att vi ska få den här bilden av en nu blomstrande stad som håller på att återuppbyggas och där alla invånare är nöjda med livet och framförallt livet i Ryssland. Конечно, мы стали работать по российским стандартам. Мы полностью вошли в правовое поле России. Всё стало совсем по-другому. På bilderna ser man mängder av nybyggda bostadsområden, men också flera sönderbombade hus. Och överallt hänger ryska flaggor. En viktig sak som man kanske glömmer när man pratar om Mariupol är att staden faktiskt nästan tömts på sina invånare. Man säger att 350 000 människor har lämnat staden av knappt en halv miljon. Och istället så har man flyttat in människor. Man gör folkomflyttningar i Ryssland, det är ett gammalt knep där man flyttar människor från andra delar av Ryssland och på så sätt förryskar staden. Och det här är ett klassiskt knep som man använde på Stalintiden när man flyttade hela folk. Och jag skulle säga att mycket av det som pågår i de här ockuperade områdena faktiskt påminner om den stora terrorn under Stalintiden. Både på det sättet hur man förhör och avrättar oliktänkande, men också de här stora folkförflyttningarna. Anledningen till att filmerna från Mariupol släpptes just nu är ingen slump. Materialet publicerades den 30 september på årsdagen för den olagliga annekteringen av de ukrainska regionerna Luhansk, Donetsk, Zaporizjzja och Kherson. Och så här såg det ut i Moskva samma dag när årsdagen, som i Ryssland nu benämns som återföreningsdagen, firades med pompa och ståt. Det är symboliskt viktigt, det är ett sätt att visa att man har haft framgång i kriget, och hela kriget har ju utifrån det ryska narrativet, den ryska propagandan, handlat om att man ska befria den rysktalande befolkningen i Ukraina från det nazistiska styret då, som man kallar Zelensky och hans regering.
Så det här blir ju väldigt en tydlig bild som man vill visa då, att man firar runt om i de här återförenade städerna som man kallar dem, för att visa att människor är nöjda och att man har lyckats helt enkelt i kriget. När den proryske Robert Fico utropade sig till segrare i det slovakiska valet ringde larmklockorna i Bryssel. Under valet har Fico lovat att både strypa stödet till Ukraina och förbättra relationerna med Ryssland. Mycket tyder på att Ryssland har påverkat det här valet och arbetat hårt också för att göra det. Men flera analytiker har lyft fram att den hårda tonen som nu kommer från Slovakien ändå inte förändrar så mycket för Ukraina. Nej, jag tror inte det. Jag tror att det finns en djup enighet politiskt att man måste stå emot Ryssland och stödja Ukraina för att det här kriget inte ska kunna utvidgas och även beröra deras egna länder. Däremot så tror jag att missnöjet kan fortsätta att gro, att det här kommer leda till en ökad splittring, en polarisering i de här länderna, framförallt i Östeuropa. Ukrainska politiker har rasat efter att Elon Musk publicerat den här memen där president Zelenskyjs huvud klippts in tillsammans med texten "När det gått 5 minuter och man inte bett om $1 miljard i stöd." En bild som tidigare delats av flera proryska konton. Ja, Musk har plötsligt fått en väldigt stor roll. Dels när det kom fram att han hade förhindrat eller påverkat den här attacken mot Krim förra året, vilket också gjorde ukrainarna rasande. Men nu också när han skickar ut den här typen av meddelande på X tidigare Twitter, så får de en enorm spridning. Elon Musk har nästan 160 miljoner följare, så jämfört med ett ryskt troll så når han ju ut till väldigt många fler. Så om man då väljer en prorysk retorik så kan det få enorma konsekvenser. Sen Wagnergruppens uppror i juni och efter ledaren Prigozjins död har Wagnergruppens framtid varit oklar. Men nu sprids allt fler uppgifter som menar att Prigozjins son, Pavel Prigozjin, ska ha tagit kommando över gruppen. 25-åriga Pavel har levt ett hemlighetsfullt liv i skuggan av sin pappa och det finns därför nästan inga offentliga bilder på honom. Utmaningarna för Pavel Prigozjin är flera. Dels så måste man från Kremls sida acceptera honom som ledare för Wagnergruppen, och här har man tydligt visat att man helst vill att Wagner uppgår i de reguljära ryska trupperna och inte finns kvar som en egen privat armé. Men sen så måste också Pavel Prigozjin accepteras av Wagner-soldaterna som har varit väldigt lojala gentemot hans pappa Yevgeni. Och de kallas för kockarna, och det krävs en ganska stark auktoritet från Pavel Prigozjins sida att han ska kunna ta över den här rollen efter sin far.